Ja, Kristoffer, en blåsig match och så förlorade de med 2-1 mot Göteborg. Berätta lite hur du ser på matchen. Svårspelad match som sagt. Vinden tar bollen i första halvlek. Vi spelar mot vinden liksom. Så det blir mycket långbollar och så. Jag tycker i andra hittar vi lite bättre spel och så där, men det är fortfarande lite grejer att slipa på. I första halvlek så de pressar väldigt högt på oss och försöker sätta press. Hur jobbar ni för att komma ur det? Vi försökte alltså, hitta lätta passningar, hitta in på Amin. Amin var fri ganska ofta där, men vi hade lite svårt i början. För vi märkte att de kom upp på oss, men vi försökte hitta in på Amin och sen vända därifrån. För det fanns mycket yta på bortre, alltså bortre kanten. Och apropå Amin, schysst frisparksmål han får till. Ja, verkligen. Han har en riktigt bra fot. Så. Det är nästan 100% mål när man får den där frisparken. Så. Men sen andra, det öppnar ändå upp sig lite mer just när vi får vinden med oss. Vad sa Rickard till er i pausen? Han sa att vi skulle fortsätta och fortsätta för vi skulle ha vinden med oss som sagt och vi skulle fortsätta rulla boll. Inte försöka forcera fram det utan hitta passningar, lätta passningar upp och forward tillbaks och så lite sådär. Nu har vi då varit här nere i 2 veckor. Om du summerar lägret lite, hur har det känts för dig personligen? Jo, det har känts bra. Det är riktigt bra förutsättningar, bra träningar så vi är verkligen redo för Svenska Cupen.